Ja, då testar jag också min mygga här, för det var bara det vi skulle göra Yes. först. Ja. Nu då, hör ni mig? Nej, Ja. okej. Högre, hörs det bättre? Bra, Ja. jag tror det måste vara lite närmare munnen nu. Nu? Ja, nu, det var inte Det mitt blev bra. fel, tror jag. Ja, nej. Och där, jag hörs Ja, också. nu då? Ja. Jag tar plats, jag hörs, jag tycker om att prata. Man kan aldrig höra mig inte prata. En pratkvarn, jag pratar på för evigt. Kommer igång nu, jag hör den här på. Den är inte på, den är på, den slocknade nu. Hallå, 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 hallå. Nej, ja, vad säger du Karina? Det här funkar inte så bra. Vi blir censurerade i vårt eget tält. Ja, det är ju något som är Jag spännande i alla fall. Ja, jag har sexan. Ibland är det så att man måste stänga av Paula faktiskt. Fyra Det står är det på min. Karina som har kuppat här och Har då du menar jag sexan? Karina. Jag har sexan. Vad märkligt, för jag har också Det är sexan. jättekonstigt för det står tre på hennes apparat. Ja, men, aha, där. Men jag läste ju där, grupp sex. Va? Jaha. Grupp sex. Ja, Längst det upp. går bra. Där. Så är vi med. Hallå? Nej, jag pratar på här. Det är spännande. Hallå, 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 hallå. Hör ni Paula där ute eller? Karina, du får ta det här. Ja, nej. Jo. Men nu hörs jag. Nu, Så, vad hej. härligt. Vad bra. Då kan vi köra igång 2 minuter över tiden. Och så här är det. Att SD-kvinnor som vi har på den här sidan, representerade av Carina Ståhl Herrstedt och Paula Bieler, har bjudit in flera av de olika riksdagspartiernas kvinnoförbund. Men det är bara Socialdemokraterna som har svarat och vill komma hit. Så jag tycker att vi börjar med en stor applåd för dem. Ni ska få presentera er själva lite grann och ja, vi kan börja på den här sidan. Carina Olsson, jag är förbundsordförande för S-kvinnor och det kan ju också vara bra att veta då, eftersom kanske inte alla vet vad S-kvinnor är för någonting, som jag ska tala om vad vi står för. Men vi är ju fristående från Socialdemokraterna. Alltså, vi är medlemmar i Socialdemokraterna, alla som också är medlemmar i S-kvinnor. Men vi är fristående organisation. Så vi, om en del kommer att tycka här utav er i publiken att men säger partiet riktigt så, det socialdemokratiska partiet, så kan det vara så att vi har en nyansskillnad, eftersom vi tycker själva att vi är både går före partiet när det handlar om de feministiska jämställdhetsfrågorna och också är pådrivande. Så att jag vill säga det från början, ifall det är någon som tycker att nu stämmer ju inte det hon säger om ni kollar Socialdemokratins partiprogram. Och vi har ju fått valt vilka frågor vi vill lyfta här, och då våra tre valfrågor eller områden, det är jämställt arbetsliv, välfärd och det är rätt till en kropp. Det är våra tre viktiga frågor inför valet. Och det vi ska säga, alltså säger med några korta meningar bara vad det handlar om. Och då säger vi så här: den feministiska kampen tar vi tillsammans. Framtiden formar vi gemensamt. Som kvinna ska du känna dig trygg i hemmet, i samhället och i arbetslivet, för att du ska kunna leva ett självständigt liv i frihet. Och det är våran grund, både vad vi står för som S-kvinnor och också det som vi hela tiden driver. Och då vet vi att en grund för jämställdhet är ju att man har en egen lön att leva på. Och därför har vi valt ut jämställt arbetsliv som en av våra tydliga valfrågor. Och då är det punkter som till exempel att heltid ska vara norm inom arbetslivet och arbetsmarknaden för att man ska ha en lön att leva på. Vi vill också avskaffa allmän visstidsanställning, för vi ser att otrygga anställningar drabbar framförallt kvinnor. Vi vill också avskaffa lönegapet mellan kvinnor och män. Och då ser vi att det är väldigt, väldigt tydligt har sin utgångspunkt i hur man delar både hemarbete och föräldraskap. Så därför vill vi också att föräldrarna ska ta sitt föräldraansvar, och också och det gäller både mamma och pappa. Så vi vill individualisera föräldraförsäkringen, som vi är överens med fackförbunden om också då. Så arbetsmarknadens parter, och fler är även på arbetsgivarsidan, pratar jag om det nu.
Vi vill också naturligtvis stärka alla kvinnors rätt till egen försörjning genom hela livet. Så därför vill vi ha än mer jämställdhet när det handlar om pensionerna. Och därför vill vi ju satsa mer både på de som har dåliga pensioner nu, men också i framtiden också. Så vi vill se förändringar i pensionssystemet. Jag stannar där. Ja, precis. Jag tänkte att Tara också skulle få presentera sig. Vem är du och vad gör du inom förbundet? Ja, Tara Tana heter jag och jag är S-kvinna och är medlem i S-kvinnors förbundsstyrelse och är vice ordförande för S-kvinnor i Stockholms stad. Och jag är landstingspolitiker i Stockholms län då, landsting. Paula? Ja, Paula Bjerre då. Jag är fortfarande medlem i SD-kvinnor. Jag har ju varit med sedan start, sedan vi bildade förbundet. Och jag har ju varit en sväng i förbundsstyrelsen och förbundssekreterare och sådär, presssekreterare ett tag. Men sen så jobbar vi framförallt med ett gott samarbete med Kvinnoförbundet som partiets jämställdhetspolitiska talesperson. Carina? Carina Stålhästet. Jag är ordförande för SD-kvinnor. Och har varit det sedan starten. Sitter också i riksdagen. Ja. Och jag är såklart glad att ni har tackat ja. Det ska bli jättekul. Ja, det är jätteroligt. Det ska bli jättespännande att lyssna nu. Nu ska vi se här. Som sagt, ni hade fått valt två ämnen var att diskutera. Och Socialdemokraterna har valt arbetsvillkor och välfärd att diskutera. Och Sverigedemokraterna då har valt hedersförtryck och otrygghet som vi också ska diskutera. Det blir 10 minuter var på varje ämne att diskutera de här frågorna. Och Carina, du var lite inne på det här med arbetsvillkoren redan tidigare. Berätta, varför har ni valt att välja det här ämnet? Och ja, ni kan egentligen gå direkt in på debatten, så flyttar jag mig lite ur bild här och håller koll på klockan bara. Jag tog upp en hel del punkter redan från början här då. Och det som vi ser då, det är ju även om vi har kommit långt när det handlar om jämställdhet i Sverige, så är det ju inte jämställt i Sverige. Det kan man ju se, och man ser ju det till exempel på löneskillnader mellan män och kvinnor. Man ser det i uttaget av föräldraförsäkring, man ser det i hur man delar det obetalda arbetet. Man ser det också på anställningsvillkor. Till exempel hur hög andel kvinnor det är som jobbar deltid. Och då märks det ju faktiskt genom hela livet, så även på pensionerna också då. Och det är därför som vi vill förändra så att man också ska få ett självständigt liv. Och vi ser ju här att det är viktigt att också titta på individnivå som är unikt för Sverige. Det är därför vi har nått så långt när det handlar om jämställdhet. För vi har världens högsta förvärvsfrekvens. Och vi har också väldigt jämställt, beroende på att vi har sett det så från början. Att vi tog bort till exempel sambeskattningen. Och att det är varje individ som ska kunna försörja sig själv. Ja. Ja, precis som Carina är inne på det. Välfärden är väldigt viktigt. Är det grund för er jämställd och jämlik samhälle? Vi socialdemokrater och S-kvinnor har alltid kämpat för jämlikhet och jämställdhet. Och vi är alltid liksom ställt klasskampen och kvinnokampen och antirasistiska kampen sida vid sida. För att bygga ett demokratiskt och jämlikt samhälle. För att vi tror på jämlikheten och för fördelningen av resurser till både kvinnor och män. Men att vi är ständigt i opposition och tittar med stora förstoringsglas i samhället för att se hur samhällets strukturer, hierarkiet, maktordningen ser ut i samhället för att få kvinnor ta del av resurser och välfärden. Precis som Carina nämnde det, löner är ett bra exempel, så man ser en stor skillnad mellan kvinnor och männers lönegap då. Fortfarande är kvinnor i större utsträckning inte ut för den här ledighet, fast det finns ju möjlighet om man skulle för männen också, men den lagstiftningen har gjort det att det är liksom mer kvinnor tar ut det. Och hur påverkar då välfärden? Jo, på det sättet att kvinnor såklart, dels att de halkar i lönekarriären och i karriären generellt och i pensionen också. Det slår tillbaka senare i livet. Vi tror att kvinnors deltagande på arbetsmarknaden är otroligt viktigt på samma villkor som männen. Att alla ska, som kan och bidra med det, så då ska kunna arbete. Så arbete, det är verkligen en viktig faktor för att bygga ett jämlikt och demokratiskt samhälle.
Och då ser vi också att diskrimineringen också ser väldigt olika ut i samhället, och det ser vi att kvinnor i större utsträckning diskrimineras i olika institutioner beroende på vad man har för hudfärg, beroende på vilket socioekonomiskt område man har. Så det vill säga att vi från S-kvinnors sida, vi har ju klassperspektivet, klassanalysen alltid utgår ifrån det istället för att titta på hudfärg eller vilken religion eller vilket ursprungsland man kommer ifrån. Ja, alltså de orden som sägs här, det tror jag att vi också stämmer in i hur vi ser på saken. Den stora skillnaden ligger väl, som jag ser det, i hur man sen vill bemöta de problem som finns. Om man bara tittar på utfallet och så tänker man att det här var inte bra, och då ska vi lagstifta eller styra på så sätt att kvinnor och män gör andra val än vad de gör just nu. Istället för att analysera, men varför är det de här olika valen som sker och hur ska vi möjliggöra att dåliga konsekvenser av vissa val, det är de man motarbetar och inte att man gör de här valen man gör. Om man tittar på arbetsvillkoren, det är jättebra att man lyfter upp igen och pratar om rätt till heltid och sådant. Det är ju frågor som vi har drivit under lång tid också, men det är en sak om man säger att nu ska vi lagstifta fram det här och ha rätt till heltid som en fast struktur, och de som inte lyckas uppleva det, de straffas. Eller som vi har jobbat med incitament, vi vill ge stimulansbidrag för att man ska kunna anställa personer upp till heltid, vilket också innebär en förstärkning inom välfärden med fler händer inom vården, som ju är en kvinnodominerad bransch. Och det är väl lite grann där liksom grundskillnaderna mellan våra två partier ligger, som jag ser det. Just att vi ser på mer incitamentsarbete och att motverka de negativa konsekvenserna. Det är klart att vi också ser pensionsfördelningen som ett stort problem. Och där talar vi om både det som redan har hänt, där man redan har liksom sparat in pensionspoäng hittills. Ja, men då vet vi att vi kommer behöva höja garantipensionerna. Vi kommer behöva höja bostadstillägg. Vi kommer behöva nå ut till alla de, framförallt kvinnor, som har väldigt, väldigt svaga pensioner nu. Men för framtiden, ja, men då måste vi också se på hur kan vi göra det enklare att fördela pensionspoäng mellan varandra så att man inte halkar efter om man gör olika val i familjen, utan att för den delen tvinga in alla i en och samma mall. Hur kan vi göra det bättre, att man får bättre löner tidigare? Ja, men då kanske vi ska se till att det är jättebra med fler privata möjligheter att jobba inom de kvinnodominerade branscherna, där man kanske har hållits tillbaka för att det är ju branscher som vi har värdesatt så pass högt så att de har funnits inom välfärdssektorn, där det har varit skattemedel som har bekostat det, vilket är bra i grunden, men det har ju också begränsat möjligheterna att byta arbetsgivare, att löneförhandla, att strejka och så vidare, för att det är den sortens välfärdsbranscher. Och där tror jag att det är jättebra med fler möjligheter för kvinnligt företagande inom de här branscherna, manligt också för den delen, och för fler aktörer helt enkelt. Ja, Carina, vill du tillägga någonting? Ja, eller bemöta snarare då. Nej, men det är svårt med två Carinor. Ja, det är sant. Eller kör på. Om du får kalla oss något. Ja, jag får göra det. Men hugg på den här, så får Stålhälstedt ta vid här efter. Ja. Om det är så att vi ser samma sak, så är det ju ett ansvar för oss som politiker att också förändra strukturerna. Men sen så det är som du säger att vi socialdemokrater vill att det ska vara samma för alla. Nej, det vill vi inte. Alltså det behöver inte alls vara att alla ska vara stöpta i samma form. Därför till exempel så säger vi att i första hand så är det arbetsmarknadens parter som ska förhandla fram till exempel att heltid ska vara norm. Det är det första steget. Men om vi ser att det rullar på år för år och år för år, då är det faktiskt det en sån fråga som vi har drivit i partiet från S-kvinnor för att hålla trycket i den frågan. Och det gjorde jag till exempel då Stefan Löfven inför förra valet sa att nu måste det vara arbetsgivarens sidan inom Sveriges kommuner och landsting som i kollektivavtal driver att man faktiskt ska få heltid. Och då skedde en förändring. Och det är så, och då är det ju parterna, så att jag tycker inte heller då att vi ska sitta i riksdagen, för vi är inte Tara, men vi tre andra är ju riksdagsledamöter, varken att bestämma lön eller utan, men däremot göra upp om ramverket. Och det är därför det är så viktigt att vi fortsatt har en stark lag om anställningsskydd och också då som man kan utgå ifrån och parterna utgår ifrån, och det är ju den svenska modellen. Så det behöver inte vara så att alla stöpte i samma form, men utgångspunkten, och när man ser att nej, men det här leder ju till ojämställdhet, så måste man förändra villkoren. Det är vår ståndpunkt då. Och när man säger privat alternativ, ja, fast det finns ingenting som har visat, det är ju faktiskt så i undersökningar som visar att
inom välfärdssektorn så är det faktiskt lägre lön och sämre arbetsvillkor hos privata aktörer. Och det är inte, de som har fått de stora tillgångarna, utan det är ju till större företag. Det är inte, och där är det inte kvinnor som äger dem. Företagen heller då. Och där har ni ju sagt att ni vill inte ha någon vinstbegränsning i till exempel välfärdssektorn då. Och det tycker vi är väldigt synd att inte det finns en majoritet för det i riksdagen, för att faktiskt välfärdens pengar ska gå till välfärd. Mm. Vill Sverigedemokraterna svara på det? Ja, välfärden kommer vi väl in på lite grann senare. Ja. Men om jag snabbt första är att alla inte ska passa in i samma mall. Nej, men det beror väl lite grann på vilken fråga man diskuterar. Men exempelvis vad gäller föräldraförsäkringen så vill man ju där styra mer och mer så att det ska vara omöjliggöra för familjer att anpassa efter deras val. Med fler och fler månader som man inte kan lämna över till sin partner, för att man har sett att ja, men det här är dåligt. Vi har ett utfall där kvinnor tar ut en större del än män, och då är det dåligt. Istället för att säga okej, men vad är det som är dåligt med det här? Är det att familjer får välja som de vill, eller är det att det får följdkonsekvenser? Okej, om det är följdkonsekvenserna, hur arbetar vi med dem? Kanske det ska vara så att man delar på pensionspoängen under den tiden en är hemma och föräldraledig, så får båda pensionspoäng från den andra. Vad är det som gör att man här gör de här valen? Är det fall att man väljer att den som tjänar minst stannar hemma för att man har en så pass svår ekonomi, så pass knappa marginaler, så att om den som tjänar det mest, vilket ofta är mannen, både för att han ofta är äldre och för att lönesituationen ser ut som den gör på arbetsmarknaden, att han fortsätter att arbeta för att det skulle vara en för stor förlust, ja, men då får man titta både på taket i föräldraförsäkringen som helhet så att det inte blir en lika stor förlust om den som tjänar mest stannar hemma. Men också på, kan man se över strukturerna så att familjen får samma disponibla inkomst oavsett vem som stannar hemma, så att man undanröjer de begränsningar som finns för att göra så fria val som möjligt. Men sen möjliggör för de här valen med god information, med bra flexibla regler, och sen ger så mycket frihet som möjligt till de som lever i vårt samhälle att fatta de val som passar dem bäst, där det inte är ekonomin som tvingar in dem i olika val. Ja. Får jag bara reflektera? Ja, precis. Nu börjar tiden rinna ut på det här ämnet, men Tara får svara och sen får ni svara en snabbis också. Det är ju intressant att du tar upp föräldraförsäkringen, att föräldrarna själva får bestämma. Vi får inte glömma att föräldraförsäkringen är individualiserad. Men det enda som skiljer sig det är att till övriga försäkringen är det att en av de partnerna som kan lämna över sina mamma eller pappa. Oftast är det papporna som får ju liksom ta avstånd från att ta ut föräldraledigheten. Och då på det sättet vi har skapat ett samhälle, så ser vi att kvinnorna, om ni verkligen värnar om kvinnornas rättighet, om verkligen vill att kvinnor deltar på arbetsmarknaden och välfärden fungerar, då borde ni titta på de här kvinnorna som stannar hemma. Mer än 94% kvinnorna tar ut föräldraförsäkringen. Det här är det samhällsstruktur, det här är det problematiskt utifrån jämställdhetsperspektiv. Varför det är individualiserat men kvinnorna tar mer ansvar för familjen? Är det så att barn inte behöver pappor? Självklart, barn behöver också pappor. Papporna också behöver att vara delaktiga. Vi lever i 2018, och för att vi skulle kunna förstärka de här kvinnorna komma in på samma villkor, på ett jämställt villkor, komma in på arbetsmarknaden, då har vi inte råd att utesluta de här kvinnorna ute. Och om vi ska köra i samma takt som det gör nu idag, det vill säga majoriteten av föräldraförsäkringen tas ut av kvinnorna, det tar exakt 30 år till för att vi skulle komma in till det jämställt föräldraförsäkring. Och det är verkligen ett kvinnofientligt sätt att man säger det att ja, men föräldrarna får bestämma själv då. Men då ser vi att det finns ju faktiskt, barnbidraget gynnar ju då att man kan, det är ju inte så stor skillnad om det är så att kvinnorna tjänar mindre. För att oftast man får höra argumentet att kvinnor tjänar mindre i ett större utsträckning, vilket är sant, och männen tjänar högre. Men om man tittar på de tilläggen man får, barnbidrag, bostadsbidrag och övriga bidrag, så förmånas som man får som familjer. Det är som LO har gjort i undersökningen, så det skiljer sig knappast 1000 kronor då. Så där måste vi kunna diskutera och delaktigheten, och både för barnens perspektiv, för att vi kan inte ha ett samhälle som barnen ser det att det är det mamma som ska stanna hemma och pappa ska gå ut och arbeta. Där är det verkligen ålderdomlig syn på familjepolitiken och på kvinnorna framför allt. Paula? Ja, alltså det som...
Det jag tycker är kvinnofientligt i det här sammanhanget, det är ett resonemang där man tror att min enda roll vet politiker bäst, och den är att vara ute och arbeta så mycket som möjligt så tidigt som möjligt på samma villkor som männen hela tiden och på samma, i samma utsträckning som männen hela tiden. Det finns många olika anledningar att man gör olika val. Det jag nämnde med att se över ekonomiska aspekterna, det är för att ta bort den faktorn i de fall som det är faktorn. Men jag tror också, det står jag för alla dagar, jag tror inte att det är särskilt konstigt att många kvinnor väljer att ta ut en större del av föräldraförsäkringen. Jag vet att jag själv kommer vilja göra det, för jag kommer vilja finnas nära till hans och mina barn så stor det som möjligt. Sen får jag såklart förhandla med min kar om detta. Man är två i ett föräldraskap och han får ju sina dagar från början, så jag får väl se om jag lyckas övertala honom och ge sina dagar till mig. Men för mig är det inte ett dugg konstigt om jag vill kunna vara hemma och i närheten en större tid. Jag har burit barnet, jag ammar. När han kommer hem från jobbet så får han mer än gärna vara där. Dygnet har fler än de här 8 timmarna som man är på arbetsplatsen. Men jag kanske kommer kunna vara i närheten också. Vi vet att det finns allt ifrån hur man har anknytningsprocesser och så vidare. Sen vet vi också att varje familj ser olika ut. Det här som jag pratar om just nu, det är hur jag känner, vad jag kommer vilja. Det kanske finns andra som vill ha det på ett helt annat sätt. Det finns familjer där det är pappan som vill vara hemma med. Det finns allt ifrån depressioner kopplade till i närheten av förlossningsstadiet till att det är väldigt tuff ekonomisk situation. Till att man helt enkelt har olika intressen, brinner för sin karriär olika mycket. Alla är olika. Och det som är intressant när man jämför med andra socialförsäkringar är att då handlar det ju verkligen bara om individen. Men här har vi också ett barn i centrum. Och för mig är det oerhört viktigt att det är det man kommer ihåg. Det är en föräldraförsäkring som för mig handlar om att barnet ska ha rätt och möjlighet att kunna vara hemma den första tiden med en förälder närvarande. Utan att behöva tvingas in i förskolan alldeles för tidigt och att tappa kontakten med familjelivet. Och om det då finns familjer som upplever att för oss så passar det bäst att den ena parten, oavsett vilken av föräldrarna det är hemma mer eller kanske till och med uteslutande för att den andra kan ta ansvar på kvällar eller vill jobba på ett annat sätt eller är egenföretagare och behöver liksom vara i tjänst fast man kanske kan pussla på annat sätt. Ja, men då ska den möjligheten finnas. Det är det handlar om. Föräldraförsäkringen är individualiserad, men det måste finnas en flexibilitet eftersom varje familj ser olika ut. Jag vill bara tillägga jättekort att det jag tycker är förläget och kvinnofientlig syn, det är att tvinga kvinnan att tala om för den att så här ska du göra. Det som är det nya och moderna, det är väl ändå att kvinnan kan välja själv. Tack. Du får ett kort ord. Vi har gått över tiden. Ett kort ord. Alltså, med tanke på dagens ämne, ni har ju valt ett ämne, hedersrelaterade våld och också otrygghet. Och så pratar vi om kvinnors möjlighet och delaktighet på arbetsmarknaden som vi har ju valt i välfärd. Och så ena sidan så tycker ni, ja men det är helt okej, föräldrarna får bestämma själv då. Men då finns ju, hur resonerar ni till exempel, det finns ju familj som förväntas att kvinnorna ska ta hand om barn och familj. Hur resonerar ni att du tycker det är en viktig fråga? Alltså ni måste verkligen konkretisera. Vad är det ni menar då? I ena sidan, ni tycker den här frågan är viktig och andra sidan tycker det för familjerna för att lösa det själva. Barn behöver både föräldrarna. Barn behöver kärlek och få också perspektiv så att det inte bara mamma som är hemma som sagt och pappan jobbar och då på helgerna eller på loven eller på sommarloven som ska papporna ta hand om barnen. Hur resonerar ni kring detta? Alltså, så här. Kommer det med sidan? Ja, vi kommer att gå vidare. Du tar av redan inne på välfärdsfrågan här lite grann och ställde en fråga vidare till SD-kvinnor. Vi får ta vid där efteråt, men jag vill att ni berättar varför valde ni välfärdsfrågan att plocka upp den, så får vi fortsätta för vi måste gå vidare. Ja, då börjar jag. Vi ser ju att arbetslivet är ju väldigt slimmat och väldigt mycket inom välfärdssektorn. Och för att vi ska verkligen vara ett ordentligt välfärdsland och också stå upp för både bra äldreomsorg, barnomsorg, förskola, skola, sjukvård, hälso- och sjukvård, så behövs det mer resurser till välfärden. Och därför så gör vi de största satsningarna, har gjort de största satsningarna nu mandatperioden som har gått, men också fortsätter att göra det. För att det behövs mer personal inom vård och omsorg, som är ett utbildning. Vi behöver fler personal inom förskola, skola. Vi behöver också ha barnomsorg när föräldrarna arbetar, så att vi tycker också att man behöver ha barnomsorg, det som kallas för obekväm arbetstid. För att om man ska upprätthålla välfärden så måste det också finnas barnomsorg under den tiden som
ja, dygnet runt, eftersom sjukhus och omsorg och så inte har några stängningstider. Så det är de frågorna som vi fokuserar väldigt mycket på. Jag stannar där så det inte tar för lång tid. Absolut. Vill du fortsätta Tara? Jag fortsätter gärna. Välfärden är, när jag kom till Sverige i början av 90-talet, så var första gången jag hörde ordet välfärd. Hur mycket jag slog upp det i uppslagsboken, så det fanns inte direkt översättning på välfärd. Och så småningom i skolan lärde mig vad välfärd är för någonting. Och det är det finaste verkligen som i samhället som vi har byggt tack vare vänsterblocken, Socialdemokraterna, Liberalerna och Vänster har kämpat i hundratals år för att bygga det här välfärdssamhället. Välfärden är det grunden för att människor känner trygghet när livet tar en ny vändning, och det ska ju finnas trygghet för individen. Välfärden också har gett mig den här möjligheten som flyktingbarn, politiskt flyktingbarn, när jag kom till Sverige, att få möjlighet till gratis utbildning. Att jag skulle kunna bli bemöten precis som alla andra barn i skolan, oavsett klass, om det var läkarbarn eller jag som fattig flyktingbarn som kommit till skola, få samma undervisning och utbildning på samma villkor. Och så småningom kom jag i universitetet och så fick jag möjlighet precis som alla andra barn att få låna pengar från studiebidrag och studielånet får det för att få en utbildning och få möjlighet att komma in på arbetsmarknaden precis som alla andra då i samhället. Så på det sättet jag är otroligt stolt för den välfärden som vi Socialdemokraterna tillsammans med andra kamrater som vi har byggt partier, som vi har byggt det här välfärden, och det ska vi värna om. Och jag som kom till Sverige, det fanns inte någon som talade om för mig att du ska inte komma in till skolan eller hälso- och sjukvården för den delen, och för att du har inte bidragit med samhället. Det är skillnad från er som nu delar ni upp på hela välfärden och förstör välfärden genom att sätta människor utifrån etiketter, vad man kommer ifrån, istället för att tänka på hur ska vi kunna förstärka välfärden så alla får tillgång på samma villkor oavsett religion, oavsett hudfärg eller kön. Så alla ska vara delaktiga. Så välfärd är för oss Socialdemokraterna otroligt också viktigt utifrån kvinnoperspektiv. Jag nämnde inledningsvis klassamhället utifrån klassanalysen. För oss spelar ingen roll om det handlar om, vi pratar väldigt mycket om integration och segregation, men om vi tittar på oftast i problembeskrivningen eller orientering när vi pratar om invandring och att de ska komma in i samhället. Men däremot, det handlar väldigt mycket för oss Socialdemokraterna och för er kvinnor. Klassanalysen handlar om det. Det spelar ingen roll om det handlar om Anders som är arbetslös i landsbygden och Mohammed som är arbetslös i Rinkeby. Vi måste göra en analys utifrån klassen. Och vi ska titta på vilken socioekonomisk bakgrund ligger bakom de här orättvisorna som både Anders och Mohammed som inte kommer på arbetsmarknaden, och inte skilja på att de här individerna som har andra hudfärg så de inte kommer bidra med i samhället och de är lata att få bidrag. Och det där skiljer vår politik, och det där välfärden för oss är det väldigt viktigt. Ja, SD-kvinnor får svara. Ja, så här. Jag ska ge en liten annan dimension på det. Det är jätteintressant att ni säger att välfärd är grunden. Det är också jätteintressant att ni säger att det är vi som just nu förstör välfärden. Så här är det. Välfärden idag är inte vad den borde vara. Det är inte denna välfärd de som har byggt upp har förväntat sig. Vi har folk som dör i vårdköer i väntan på en operation. Vi har unga funktionsnedsatta som ligger utan hjälp, som inte kan få någon assistans trots att de inte kan andas själv, trots att de inte kan äta själv. De får alltså ingen assistans, vilket leder till att deras föräldrar får ta hand om dem och inte kommer ut i arbetslivet. Och framförallt handlar detta då också om kvinnor som oftast är hemma och tar hand om sina barn. Här har vi välfärd som vi inte har kunnat upprätthålla, och det finns en anledning till att vi inte har kunnat upprätthålla den. Där har skett en jättetydlig förändring under Socialdemokraternas regeringstid. Det kan vi inte komma ifrån. Man har sänt signaler till Försäkringskassan och sagt att man ska dra ner på antalet timmar inom assistans, att man ska dra ner på de ökade kostnaderna där. Man har haft en finansminister som har stått och sagt att invandringens kostnader ska bekostas genom besparingar inom assistans och sjukförsäkring. Det är inte att upprätthålla en bra välfärd. Jag blir väldigt upprörd och engagerad i denna frågan, men vi har en välfärd som går på knäna, och det måste vi diskutera. Alla vet hur vi vill ha välfärden, men hur kommer vi dit? Och jag
jag vill ju såklart också bygga på och ta fäste där precis när man slutade, när jag sa väldigt klart och tydligt nej. För oss handlade det verkligen inte om hudfärg eller namn eller vart i landet man bor. Men däremot så är det för oss en självklarhet att ja, man måste göra skillnad på om man är svensk medborgare eller inte. Jag är oerhört tacksam för det arbete som Socialdemokraterna gjorde under första halvan av förra århundradet. Jag är oerhört tacksam för det arbete man gjorde när man byggde upp välfärdsstaten. Och jag är oerhört tacksam för att det de senaste decennierna har funnits ett parti som vill förvalta det arvet, nämligen Sverigedemokraterna, som har sett att man har låtit ett politikområde, vi brukar kallas enfrågeparti, men jag brukar ofta hävda att det är de andra partierna som är ett enfrågeparti. För man har låtit ett politikområde ta resurser konsekvent. Om det har kommit fler personer än man har räknat med tidigare eller åtminstone vad man har skrivit i sin budget, ja, men då måste vi ge ut mer pengar dit och ifrån, dit till de områdena, och så tar vi pengar från annat håll. Det har varit extremt explicit den senaste mandatperioden, precis som Karina var inne på, där man har hört tydligt att ja, invandringen kostar mer, då kommer vi behöva göra besparingar på annat håll, och vi har sett vad det har fått för konsekvenser. Men det här har ju pågått under decennier. Absolut, välfärdsstaten är jag oerhört glad och tacksam över att den finns, att den har byggts upp, att det är så djupt förankrat i vårt land och att det finns så många som vill bevara den. Men jag ser också att vi är det parti som förstår att ska den finnas, ska det vara en grundläggande trygghet som finns, då måste vi också begränsa den. Vi kan inte låta den vara öppen för all världens medborgare så snart de sätter sin fot på svensk mark. Utan det är ju baserat på att vi tillsammans finansierar och bygger upp ett system som vi också vet hur vi kan balansera. Vilka ingår i det här systemet? Vilka är medborgare? Okej, då har de vissa rättigheter och grundläggande skyldigheter som är med i ett större system. Om det kommer personer in till vårt land, så ska man självklart kunna jobba sig in i de systemen. Betalar man skatt så ska man också kunna ta del av det. Men vi kan inte ha det öppet för all världens medborgare hur som helst. Det är där den stora skillnaden ligger. Nu börjar tiden rinna ut på det här ämnet också. Nu kommer ni få en kort stund till att svara varandra bara. Så välj ut noga vad ni vill prata om så att vi kan gå vidare till nästa ämne. Ja, nej, jag väljer ut noga. Vi skulle egentligen inte diskutera migration, men det gjorde ni ju båda två från oss också. Men, och också när det handlar om lagstiftning, då vill jag ändå förtydliga den LSS-lagstiftningen som är nu. Den var förra regeringen som, så att det är en gammal lagstiftning. Migration, och jag tycker också att den behöver förändras, och även tillämpningen. Så att där är vi faktiskt överens. Någon fråga är vi överens om. Men sen så när det handlar om migrationspolitiken, så är ju faktiskt denna regeringen nu som har förändrat den mot förra regeringen då. Så att där vill inte jag som socialdemokrat ta på mig hela det ansvaret. Delar av det, om det som ni tycker är fel då. Men, och naturligtvis när det handlar om välfärdssektorn, så tycker vi då att det är fler pengar som ska läggas på välfärden. Så att därför har vi ju 36 miljarder till inför kommande år. Och också då inte nedskärningar, för att det är ju välfärden sker ju i kommuner och landsting då. Där har vi ju jämfört budgetar och där har vi ju mer pengar. Men om man tittar på egen erfarenhet, så jag tänker också det är ju alltid bra att följa upp hur sker ute i kommunerna. Jag är fullmäktigeordförande i min egen kommun också då, och då kan jag ju säga till er då att följ gärna upp vad era egna säger ute, för de la inte ens någon budget. Jag blir helt chockad, liksom aldrig hänt i historien i min kommun. SD la ingen budget, hade ingen vision överhuvudtaget. Jag frågar som fullmäktigeordförande, har ni inget budgetförslag och ingen vision inför treårsplan? Nej. Och så att det kan ju vara bra, för det tycker inte jag är bra för demokratin. Så att det tror inte jag ni tycker heller. Men följ gärna upp det, för det är också en fara för demokratin om inte vi som är folkvalda verkligen lever upp till att vara folkvalda och medborgarföreträdare, på tal om medborgarskap. Så att så förväntar sig medborgarna att vi faktiskt ska följa upp det som vi är valda för att göra. Och då handlar det också om både budget och framföra visioner. Ester Kvinner, 2 minuter att svara på den. Ja, jag tar lite kort. Vad gäller hur mycket pengar man ska satsa på välfärden, så är det ju väldigt relevant vilka som omfattas. Alltså per capita, per person som omfattas av välfärden, så lägger vi ju mer. På de förstärkningar som behövs så lägger vi ju mer. Men sen så gör vi nedskärningar eftersom färre personer kommer få den här totala tillgången som andra partier förespråkar. När det gäller hur man jobbar på kommunnivå, så tror jag att Karina kan säga mycket mer, eftersom man har väl varit med om motsatt, det har varit vår budget som har gått igenom i Landskrona till och med. Men det är självfallet så att vi jobbar ju brett. Vi utbildar ju fler, och vi är ju bättre rustade än någonsin förut. Men vi har växt väldigt snabbt. Vi har haft många nya och ibland tar det lite tid. Men du kan få fylla på.
Ja, det fick vi inte. Jag såg han, jo, ni har några minuter till. Jaha, ja. Ja. Ja, där vet jag inte riktigt vad jag skulle fylla på det. Men jag fortsätter såklart då på LSS. Men LSS-lagstiftningen är vi ju nog överens om att den är bra. Det är en av de bästa reformer som har skett. Och att ni sen inte vill ta på ansvaret för den, det är ju en sak. Men förändringarna som har skett nu. Nu har man sagt att man inte ska bespara mer. Men det är också utifrån den nivån som är ny. Så att alla de som redan har mist sin assistans blir fortfarande utan, och där finns det tyvärr inga lösningar. Men jag hoppas att vi kan komma överens och hitta lösningar även där framöver. Ja, vi bryter där och så får vi gå vidare till nästa fråga, så får ni försöka väva in de ytterligare frågor som ni har i nästa punkt. Och det är tråkigt, för snart kan man ju stå och debattera hur länge som helst och det uppkommer nya frågor hela tiden, så jag känner mig lite som en liten rackare som avbryter här. Ja. Men det är jag helt hoppas, okej, jag även för våran ja, del. Tack, tack, tack. Så en applåd för de här två ämnena hittills, tycker jag. Bra val av ämnen, högst intressanta och aktuella. Då går vi över på Sverigedemokraternas utvalda frågor. Vi börjar med hedersförtrycksfrågan. Paula, varför har du valt den? Ja, dels så har det såklart att göra med att S-kvinnor hade ju lyft upp några av de frågor som vi har jobbat med, och just arbetsvillkor och så. Så att den fanns redan på bordet. Sen är ju det en oerhört viktig fråga som har negligerats, behandlats styrmodligt, där man inte har satt sig in ordentligt i vad det här innebär. Och där jag också vet att det har funnits enstaka S-kvinnor, inte minst, som har lyft upp problematiken, men som mer eller mindre har förskjutits från det egna partiet till följd av det, vilket är oerhört synd. Jag tycker det är viktigt att man talar om det, att vi har en situation idag där vi har väldigt, väldigt många ungdomar, uppemot 100 000 unga kvinnor, som känner att de vet inte om de kommer kunna få välja sin partner, vem de gifter sig med frivilligt. Vi har en situation där unga tjejer rekommenderas att gömma bestick i sina underkläder eller till och med i sitt underliv för att kunna bromsas när de reser ut i landet, så att de ska kunna snappa upp dem så att de kan få hjälp istället för att giftas bort eller könsstympas även i senare åldrar eller omskola som det finns. Vi har en situation där vi har våldsamheter mot ungdomar, framförallt många unga kvinnor, men också unga män, homosexuella, hbtq-personer som inte får leva sina liv fritt. Där vi har väldigt grova strukturer som inte bara är patriarkala strukturer som man ofta hör, utan just gruppstrukturer. Och där man då har valt ofta att försöka passa in den här problematiken i samma gamla ramar med samma gamla system och verktyg som vi har haft. Vi har haft samma slags kvinnojourer som har mottagit kvinnor som flyr från enstaka deras partner som förföljer dem, och inte haft den specialkompetensen att här flyr man från ett helt grannskap, en hel släkt. Här måste man starta om sitt liv helt på ett nytt sätt från man har. Vi har haft unga flickor som har berättat i bästa fall och i värsta fall inte finns kvar längre, för att de har vänt sig till socialen, försökt få hjälp, och så har man bjudit in föräldrarna, haft ett samtal och sen skickat hem dem igen och sagt att för att ja, men det gick ju så bra, och föräldrarna sa minsann att de skulle ta sitt ansvar, och sen fortsätter förtrycket för man inte förstått att det här är på ett helt annat sätt i en större gruppstruktur. Jag tycker det är oerhört viktigt att tala om och belysa de här frågorna, och det var ju också ett av de första större uppmärksammade utspel som SD-kvinnor gjorde 2013, när man la fram, jag tror vi lanserade själva åtgärdsprogrammet här i Almedalen 2013. Vi hade en väldigt uppmärksammad film som vi släppte på våren inför kvinnodagen där. Och det är en grundläggande fråga där jämställdheten har gått väldigt, väldigt långt och grovt bakåt i vårt land. Där man har gjort skillnad på vilka villkor som har gällt för tjejer med utländsk bakgrund kontra tjejer med svensk bakgrund. För att om det har fallit en flicka från balkongen i en utsatt förort, så har det varit en flicka som har fallit från balkongen. Om det har varit en tjej som har varit gift i ung ålder, så ja, men så ser det väl ut där. Istället för att fråga, har hon velat det? Har vi säkerställt att hon har velat det? Så det är en oerhört viktig fråga. Tyvärr, den borde aldrig ha behövt bli så viktigt. Vi borde varit tydligare från grunden. Och för att komma in lite kort på den fråga jag fick tidigare om vad vi ser skillnaderna, så är det såklart att några av de saker vi talar om är att när man kommer hit så måste vi vara tydliga från början med information. Vad har man för rättigheter? Vad har man för skyldigheter? Samhällsorientering och kontakter. Man ska kunna göra fria val, men vår uppgift är att säkerställa att de här valen är fria. Att det finns informationsunderlag, att alla nås. Problemet här är ju att man har blundat, att man har isolerat eller tillåtit självisolation för familjer helt och hållet. Det är ju överhuvudtaget inte det vi pratar om.
För innan du avslutar, förlåt, jag tog ju ordet. Men kan du inte nämna konkret, vad är det ni vill åstadkomma? Hur ska ni åtgärda det här? Du har ju beskrivit problemet, men jag är jätteintresserad. Du sa ju det, handlingsprogram hade ni. Mm. Vad innebär det, förutom den här filmen du nämnde, så jag hörde inte mer. Nej, men alltså, så, nej. Du får gärna fortsätta, Tara. Och men jag vill jättegärna, innan jag tar ordet, så jag vill jättegärna höra det, för att problembeskrivningen hörde vi. Ja, nej, men jag minns inte om vi hade 32 eller 34 eller hur många punkter vi hade i programmet och som vi sen också har lagt som motioner. Det handlar ju om allt ifrån brottsrubriceringen på hedersvåld och att man också då ser över så att man har liksom, att deltagande i förtrycket bredare, att det inte kanske bara, man måste säkerställa vem exakt var det som gav den här örfilen. Har det varit flera som har deltagit i ett systematiskt förtryck, kan man se över hela brottskategorin på det sättet. Det handlar om en 24-årsregel har vi talat om för giftermål som vi har visat sig vara väldigt effektiv i Danmark där i och med att man för anhöriginvandring har ställt ett krav på att då ska båda parter vara över 24 år så har fler av de här unga flickorna som tidigare tvingades in i tvångsäktenskap, de har hunnit etablera sig ännu mer i samhället, börjat studera på universitetet, kommit in, fått ett eget liv på ett helt annat sätt och där har det också visat sig att många av tvångsäktenskapen har inte kommit till stånd då längre utan då har det varit frivilliga äktenskap därefter. Vi har talat om alldeles nyligen, för några veckor sedan så lanserade Jimmy Åkesson också det här med att ja, men barn som växer upp i särskilt utsatta förorter med föräldrar som där både är utlandsfödda, ja, men då kanske man också bör se över om det ska vara obligatorisk förskola tidigare så man säkerställer att de här kommer in i samhället. Generellt sett tror vi inte vi att det är en bra lösning att styra så pass tidigt, men eftersom vi ser den här grova utanförskapet, där vi vet att det är så många som lever isolerat, så är det någonting som man bör se över idag. Det är några av de saker som både vi från Kvinnoförbundet och som numera då partiet har lyft upp. Vill Socialdemokratiska Kvinnoförbundet ha tid? Alltså, när det gäller hedersrelaterade våld och förtryck, så det var ju samhället öppnade ögonen efter mordet på Fadime Sahindal då. Och det är självklart, samhället hade inte kompetens, varken på politisk sida eller liksom samhällets institutioner generellt, från socialtjänsten till polisen till skolorna. Det var ju nytt begrepp som kom. Och då var ju så att vi vaknade till hela samhället och förstod inte att det här pågår ett brott mot unga kvinnor och flickor som vi saknade kompetens. Det var ju tragiskt som Fadime Sahindal fick ju ta priset, men självklart det gav oss också möjlighet att tänka, ta till oss och bli förstärka liksom, kompetensen. Och det var ju då Mona Sahlin, när var jämställdhetsminister, tog tag i de här frågorna och hon erkände också själv att vi var ju naiva, vi hade inte tillräckligt med kompetens tidigare och vi borde ha agerat mycket tidigare innan. Och inom socialdemokratin och S-kvinnorna framför allt, vi har tagit den här frågan på ytterst allvar. Och tidigare innan Carina Olsson så hade vi Nalin Peggul som var ordförande för förbundet Eskvinnorna, så hon har ju satt den här punkten på dagordningen och drivit väldigt, väldigt allvar den här frågan. Självklart, vi säger där är det hedersrelaterade våld och förtryck, det är allvar i jämställdhetsfrågor och det måste vi ta det på allvar. Och det räcker inte bara att man pratar om detta, utan vi måste också kunna se till hur kunskapen ser ut. Idag finns det kompetens i det som jag nämnde, de institutioner från förskolan till övrigt liksom socialtjänster och polismyndigheten och åklagarmyndigheter, så har de här kompetenserna, men det fortfarande krävs att göra ännu mer insatser för att kunna ta tag i de här problemen. Och det är skillnaden från oss till SD. Ni ser det att det är väldigt viktigt med de här frågorna, men jag får inte ihop den när ni har ju minskat statsbidraget med 18 miljarder kronor egentligen, som ska ju gå till sjuksköterska, undersköterska till exempel, eller till skolor, lärarna i skolorna. Och det är de som verkligen kunna uppmärksamma hedersrelaterade våld och förtryck. För mig det blir inte trovärdigt när man ena sidan tycker den här frågan är viktig och andra sidan så drar man ner med 18 miljarder, så det motsvarar 30 000 löner för som sagt lärare, sjuksköterska och undersköterskor. Så att då får du liksom tänka det, liksom, det räcker inte att man vara högerpopulistisk och så driver de här frågorna. Men här måste jag också bara bryta in det, om jag får vara lika ofin. Du krävde eller ville veta konkret vilka förslag vi hade.
Du säger själv att ni har haft det länge på dagordningen, ni har lyft upp det, det är bra att det har kommit upp till ytan och att man pratar om det. Men då är frågan, vilka konkreta förslag har ni och vad har ni åstadkommit? För det är en sak att säga att vi måste ha lärare och förskollärare som upptäcker detta, men det är vi helt överens om, det har vi också med. Men vad händer när de har upptäckt det då? Hur är steget vidare? Det blir också mycket prat och lite verkstad så sett att ja, det har kommit upp till ytan, vi känner till fenomenet, men vad gör vi faktiskt när det uppdagas? Vad är liksom era förslag där? Får jag kort innan man fyller på där bara, alltså, lite, just absolut, svara på det blir ju väldigt märkligt om man ska titta på ett annat partis budget och bara säga men här har de dragit ner pengar, och sen så bestämmer man själv vad det är som neddragningarna handlar om. De minskningar vi gör, det var jag inne på tidigare, det handlar i så fall om att det är färre personer som ska omfattas av olika delar. Det handlar inte om att det ska vara färre som jobbar inom vissa yrken per capita eller med olika arbetsuppgifter. Det som däremot är intressant, jag menar, vi har ju konsekvent budgeterat för en utökning av kvinnohorsstödet med specifikt riktning mot att det ska finnas fler jourer som är specialiserade på hedersproblematik. Där har man ju från regeringens sida under den här perioden bland annat flyttat över kompetensen från Östergötlands länsstyrelse, vi lyckades till slut stoppa det. Man har velat flytta över kompetensen som har byggts upp i Östergötlands länsstyrelse, som har varit specialinriktad på just hedersproblematiken, till den här nya jämställdhetsmyndigheten, utan att tänka efter i förväg vad kommer det här få för konsekvenser. För det har varit ett snyggt utspel att nu har vi plötsligt en jämställdhetsmyndighet, medan vi har sett till verksamheten. Vi har konsekvent talat om att de här kompetensen måste ut. Man måste ta fram handlingsplaner. Det driver vi både på lokal nivå, det ska finnas handlingsplaner, och vi har drivit det på riksnivå, att det bör finnas bra information och bra handlingsplaner. För det är inte så att det här var igår som Fadime eller Pela råkade illa ut, minst sagt, förtrycktes och mördades. Det här var inte nyss. Det är inte så att ni liksom kom på det här nyligen, utan det här har ju funnits en lång tid. Det har funnits kompetens, det har funnits rörelser, starka krafter, starka röster. Ofta kvinnor med just utländsk bakgrund själva, som har talat om precis vad de vill, vad de behöver, som man inte har lyssnat tillräckligt mycket på, som har skrikit så högt de kan. Det man gjorde, man lät Fadime fick ju tala i riksdagen, och sen så vet vi hur det gick för det. Alltså man har lyssnat en kort stund när det varit uppe på tapeten, och sen så har det, då har man gjort sitt, så har det fått rinna ut i sanden. Medan vi har lyft konsekvent, vi har motionerat om det här, vi har talat om det här, vi har sett brett på en bred agenda av olika sätt att arbeta med det. Det finns i min värld inga ursäkter för att de partier som har haft makten, som om de själva säger att de har vaknat till liv i det här, inte har agerat tillräckligt. Och eftersom du själv nämnde Nalin Pekul, så kan jag säga att ja, det kanske var den personen jag syftade på när jag sa att ni har haft starka röster, men de har ju tyvärr tvingats bort. Ja, Carina Olsson. Ja. Ja, det är inte så att hon har tvingats bort, men där vet jag ju lite mer om Paula, men det kan tar vi inte här. Men däremot så känner jag mig högst delaktig i detta, för att jag har jobbat med den här frågan. Jag har ju varit ordförande för kvinnojourerna i Sverige, så att jag har jobbat konkret med den här frågan. Och det är ju inte så att den har varit på alla politiska partiers dagordning. Och det har vi fått stridit för, även inom socialdemokratin. Så därför, när det handlar om brottsrubricering, strängare straff, det har vi ökat hela tiden, och vi tycker att det behöver ökas än mer, och det finns nu i vårat program, handlingsprogram, både när det handlar om ytterligare att det ska vara som ett särskilt brott, och då också höja straffskalan. Vi vill förbjuda religiösa friskolor, en oerhört viktig sak, och det har inte jag sett något i era program. Sen så vill vi också öka finansiering till kvinno- och tjejjourer, men det och ungdomsjourer, för det kan även drabba ungdomar. Men däremot så måste man ju också jobba mycket mer förebyggande, och då handlar det också om inkludering, och det handlar om hur man fördelar föräldraförsäkringen, för det handlar om hur kvinnor och män kommer ut i samhället och får egen försörjning. Och det är oerhört viktigt när det handlar om det här, för det är oerhört starka krafter, precis som vi har hört från alla er som har sagt, för att motverka jämställdhet. De kan komma från olika typer av ledare också, och då gäller det att samhället står upp för det. Det handlar om att skärpa lagstiftning, tvångsäktenskap, barnäktenskap, och det kommer ju förslag nu, så det kommer att genomföras. Och det handlar också om
förskola. Då vill vi ju att det ska vara samma och lika villkor för alla barn. Men förskolan är oerhört viktig för att man också snabbt ska lära sig språket. Man ska också lära sig liksom ett demokratiskt samhälle. Så att det, och det har vi ju också förslag på då. Och det, man kan titta på till exempel Södertälje som direkt när det kommer nyanlända, att man direkt i stort sett har uppsökande verksamhet för att barnen ska komma in på förskola. Då lär man sig faktiskt språket på en 3-4 veckor. Alltså som man ändå kan kommunicera med varandra. Oerhört viktigt. Mm. Ja, det... Nu får ni 30 sekunder var till, för vi är långt över tiden igen då. Men Paula, du får väl börja eftersom att ni socialdemokraterna ska få avsluta. Ja, nej, men jag tänkte bara kortare. Förskolan nämnde jag ju också, men jag reagerade lite grann och började vifta när det talas om att förbjuda religiösa friskolor. För det är väldigt enkla lösningar ofta från socialdemokratiska håll. Man tar en pensel och målar i väldigt breda lag att om det här har vi sett ett problem och då förbjuder vi allting som kan kopplas till det. Det vi talar om, det är att det ska vara mycket, mycket bättre kontrollsystem. Man kanske inte ska få starta upp nya tills vi har de här kontrollsystemen på plats. Men det finns ju välfungerande organisationer också. Man bör rikta in sig på vilka skolor är det där man separerar pojkar från flickor? Varför har vi förskolor som tycker att föräldrar ska kunna begära att man filmar om flickorna har slöja på sig eller inte? Varför reagerar vi inte på att små flickor inte får leka på rasterna på samma villkor som småpojkar, att de inte får ha simundervisning och sånt? Det måste vi rikta in oss på, inte att måla i breda penseldrag och säga att nej, men nu förbjuder vi religiösa friskolor, punkt, och så är allting okej. Viktigt i sammanhanget är ju också att vissa av de här skolorna där det har skett, de har ju överhuvudtaget inte registrerat sig som konfessionella friskolor, men de har ju haft de här normerna ändå. Det är problemen som man måste rikta in sig på, inte vad man väljer att kalla skolan. Ja, för avsluta. Det var ju för att vara faktiskt lite seriös i den här diskussionen. Vi ser inte bara stänga för att det är liksom att religiösa friskolor inte fungerar. Vi ser att religiösa friskolor ska ju stoppas från Socialdemokraternas sida. Varför? Jag ska nämna några saker. Barnens religionsfrihet måste respekteras. Där respekteras även i barnkonventionen, och det ska ju tillämpas i lagstiftningen i Sverige, eller hur? Ni som sitter i riksdagen känner dig till detta. Så det innebär att religionsfriheten gäller även för barn. Föräldrarnas åsikter, föräldrarnas religiösa tro och andra livsåskådningar ska inte prägla barnet. Det ska inte påverka barnet att bli indoktrinerat på grund av någonting som de inte har förmåga att välja för att de är små. Och en annan aspekt är det viktigt i den religiösa friskolan som man måste tänka på det. Ni pratar om de här flickorna som du nämnde, att filmas att de ska ha på sig slöja. Men det är just det, när religiösa friskolor med religiösa inslag, nu tittar vi kanske, jag syftar inte bara på muslimska, det socialdemokraterna säger, både kristna, judiska och muslimska, alla religiösa friskolor ska stoppas. Men eftersom du nämnde den här exemplet, och det är precis segregerar vi barn. Barn behöver lära sig, precis när jag kom själv till Sverige, fick möjlighet att ta del av samhällsinformation och kompetensen ökade tack vare det att jag omgicks ju med andra barn. Jag lärde mig om andra religioner. Mm. Och skolan ska ju undervisa och ha utbildningsansvaret. Exakt. Och då ska jag inte enbart lära sig om en religion, utan om alla religioner. Och skollagen är ganska tydlig. Och det gäller de konfessionella skolorna nu också. De måste följa skollagen. Men det kan handla om allt ifrån, som sagt. Skolor som låter mig prata färdigt. Ja. Skollagen är tydligt i detta. Mm. Men man har gjort det här undantag i lagen. 1991-94, när börjarna hade majoritet, så gjorde man undantag för friskolorna, och med anledningen att de kan ha konfessionella inslag i skolorna. Och det där måste vi komma åt det, för att med den här politiken, att man tillåter religiösa friskolor, ska det vara fri, då faktiskt vi delar upp i ett samhälle i vi och dem. Barn behöver återigen lära sig tänka självständigt, självkritiskt och få vara, liksom, vara barn och inte bli påverkad av föräldrarna. Och du tog upp det, så kan inte låta bli just när det gäller barnet. Förlåt mig. Alltså, vårdnadsbidraget som ni har ju drivit, apropå segregation och förstärka just fördomar i samhället. Just det där att vårdnadsbidraget var ju en riktig kvinnofälla, och då separerade barn också från övriga i samhället som inte får ta del av kunskap och möjlighet som, precis som alla andra, utan de ska vara hemma och föräldrarna ska ta hand om det. Ja.
Men din ökade ju för tre. Ja, Tara tog extra, ganska mycket extra tid där, så du får ett kort svar innan vi går vidare på nästa. Kort sak. Om saker har genomförts på dåliga sätt där man inte har följt upp tillräckligt bra, som vårdnadsbidraget, ja, då får man väl se över, kan vi se till så vi har goda kontroller och goda kontakter. När det gäller friskolor, som jag var inne på, många av de här värsta förtrycken vi har sett där man har haft separerade pojkar och flickor, då har de inte ens registrerat sig som konfessionella skolor. Att det finns en möjlighet till konfessionella inslag, det kan vara allt ifrån när man går alldeles för långt, då ska det finnas kontrollsystem, men det kan också vara att man kanske vill möjliggöra för barn att kunna be en bordsbön ibland, om den viljan finns, och det är inte obligatoriskt, det är frivilliga inslag och alla måste följa skollagen. Man får inte undervisa konfessionellt och man får alltså begränsa kunskapen om andra religioner. Det är en grundbult, det är en grundbult även för oss, men vi tycker inte att man ska, vi tror inte att man löser problemen med den här segregationen genom att säga att allting där någon säger öppet att ja, men vi vill se oss som konfessionella, kanske för att vi vill kunna be en bordsbön ibland, de är dåliga, medan de skolor som inte berättar att de lyssnar på de här normerna, de struntar mig, de kontrollerar då man inte. Då drar vi sträck där och så går vi vidare till nästa debatt som handlar om otryggheten, och det är Carina som har valt den då, antar jag. Nej, faktiskt inte. Nej. Det är Paula. Det är Paula också. Så här, från början var det Paula och Carina som skulle debattera. Så, så vi är lite busy där, som inte kan vara tysta riktigt bara. Okay. Vilken lyx att få välja båda ämnena. Ja. Ni får väl fortsätta och försöka väva in era andra svar i den här biten, om ni har någon möjlighet till det. För vi drar igång med nästa debatt och jag sätter igång tiden där. Och Paula får berätta lite kort varför ni har valt den och... Ja, nej, men det är väl ganska självklart, känner jag, varför vi har valt den. Vi vet att allt fler kvinnor redan från början, redan förra valrörelsen, så gick runt och lyfte fram och klagade på hur många kvinnor det är som upplever otrygghet ute i samhället. Och vi vet att de siffrorna har ju knappast blivit bättre. Det har ju eftersom ökat. Och det är ytterst allvarligt att fler och fler kvinnor känner att de inte vågar röra sig fritt i samhället. I bästa fall så vågar de gå ut om de är 2-3 stycken tillsammans, eller tycker det är obehagligt. I värsta fall så stannar man hemma. Det här är siffror som var dåliga då, det är siffror som är ännu sämre nu. Och ibland när den här diskussionen dyker upp så börjar man prata också om allt ifrån anmälningsbenägenhet. Det var intressant att känna till att vad gäller just grova sexualbrott så har ju anmälningsbenägenheten om någonting snarare blivit ännu sämre. Det är också så att man brukar prata om att men de faktiska brotten som både anmäls och löses, det är ju, där går det ju ner. Ja, men vi påverkas ju i vår vardag. Vi lär oss att man ska gå på vissa sätt, man ska röra sig på vissa sätt, eller vi blir inte utsatta för våld för att vi stannar hemma istället. Vi har haft poliser som har rekommenderat kvinnor till att inte gå ut, och det är oerhört allvarligt. Och vi har ju lagt fram väldigt många förslag, allt ifrån bättre belysning och mer kameraövervakning till bättre villkor för polisen att gripa in, uttalat om hur ska man kunna säkerställa bevis om det har varit utsatthet, hur ska vi ha bättre kontakt, enklare att få kontaktförbud, hur kan vi ha på arbetsplatsen att det ska vara ett försvårande omständighet om man sexuellt trakasserar någon på arbetsplatsen, för vi vet att där är man ju extra utsatt och kan inte riktigt gå heller på samma sätt eller anmäla på samma sätt, man är i en beroendeställning och sådant. Och jag känner inte att jag har hört Socialdemokraternas svar på de här frågorna tillräckligt bra, eller tillräckligt många svar, utan det är lite puts på några håll, så därför är jag väldigt intresserad av vad S-kvinnor vill lyfta fram. Och där kan jag väl då passa på att skicka med en fråga, för att hur den är, så på ett eller annat sätt, så här uppe på denna scenen, så står Sveriges största parti. Och vi står två stora partier här, vilket innebär att vi tillsammans skulle kunna göra någonting åt detta. Och frågan är, ett, varför gör vi inte det? Och två, hur skulle vi kunna göra det? Ja, S-kvinnor får svara på det. Ja, man kan ju börja med att skryta lite, för att vi är största kvinnoförbundet. Som man är, ja, liksom självständig väljer att... Men det var inte det jag skulle säga egentligen då. Utan så, som jag inledde med att säga, så sa så jag att det som vi står för och inför valet som vi jobbar med stenhårt, det är att som kvinna ska du känna dig trygg i hemmet, i samhället och i arbetslivet för att du ska kunna leva ett självständigt liv i frihet. Och de här sakerna hänger ihop. Om man har en möjlighet till egen försörjning, då har man också lättare och möjlighet att bryta en distans
destruktiv relation exempelvis. För vi vet ju att mäns våld är ett stort samhällsproblem. Därför att om vi tittar på gruppen förövare så är det ju, alltså, oavsett om det är våld mot män eller våld mot kvinnor, så är det männen som är förövare. Och det är ju, ja, det är ju säkerställt i hur mycket undersökningar som helst. Det är ju den upplevda vålden som eller otryggheten som jag antar att vi pratar om då. För att det som man ser, så är det ju egentligen, det är ju fler män som blir utsatta för våld än kvinnor. Men det är kvinnor som känner sig mer otrygga. Och det är ju det som man naturligtvis måste jobba bort. Och då finns det ju både förebyggande insatser, det finns lagstiftning. Och här har ju S-kvinnor genom åren varit oerhört drivande. Vi har till exempel en unik sexköpslag som handlar om makt. Det handlar ju inte egentligen om att köpa sex, utan det handlar om att köpa makt över någon annan. Vi har grov kvinnofridskränkning som vi var först med i världen och kanske fortfarande enda land i världen som har. Men det räcker ju inte, utan vi måste ju naturligtvis, eftersom vi ser att otryggheten ändå finns där, så för några veckor sedan eller kanske en månad nu så lagstiftade vi om en ny samtyckeslagstiftning när det handlar om våldtäkter. Och så har vi ju fått skärpa lagstiftningen hela tiden på det här området, för att vi ser att det faktiskt pågår en form av kvinnohat. Vi kunde märka här nu häromdagen att en kvinna blir nedslagen av NMR till exempel. Och det är ju också, det är ju liksom ingen tillfällighet att det är just en kvinna som blir nedslagen. Och det är ju det vi ser hela tiden då, att vi måste jobba än mer med förebyggande insatserna. Och därför tycker vi att det är viktigt att man väger ihop det här också, kvinnors frigörelse, att man också har ett eget självständigt liv där man kan försörja sig själv, där man också kan naturligtvis gå ut på gator och torg, men även i sitt eget hem. Och där behöver vi jobba än mer, både med lagstiftning men också med de förebyggande insatserna, både på skola, i samhället i övrigt. Ja, stanna där. Men vad konkret vill man göra för just den här otryggheten från alltså ute i samhället? Det är där jag saknade. Jag tyckte det var väldigt talande att man trots statsministerns inslag i agendadebatten började med att prata om arbetsvillkoren för att man ska kunna må bättre där och för att man ska kunna lämna sin partner eventuellt. Men just det här överfallsvåldtäkterna, den otrygghet man känner att man inte kan röra sig fritt, man kan inte gå hem på samma sätt. När vi har dagligen träffar kvinnor som säger att nej, men jag rör mig inte där överhuvudtaget längre. Att det, nu känns det nästan mer läskigt att gå hem om man ser personer där ute än tidigare. Tidigare så höll man sig hemma eller undvek ensamma gränder. Nu vet man att ja, men där finns åtminstone inte någon som kommer att attackera mig. Den otryggheten. Jag hörde inga konkreta förslag där. Jag nämnde några av de saker som vi vill göra med både fler verktyg och belysningar och poliser mer närvarande och övervakningskameror. Jag vet att när det var som absolut mest krisande så har vi också lyft fram att man kanske bör se över möjligheten för pepparspray och så för kvinnor. Jag vill verkligen inte gå den riktningen, men när polisen säger att alternativet är att vi stannar hemma, vad är man beredd från S-kvinnors och Socialdemokraternas sida att göra för att vi ska kunna känna oss trygga i det offentliga rummet? Jag kan ju bara säga något kort och så får Tara ta över då. Alltså det, när det handlar om samhällsplanering och ha jämställdhetsperspektiv, så är det viktigt hur man, alltså att man också deltar i det i en demokratisk process för att se över att man kan bygga bort en del utav otryggheten med till exempel att det är belysning, med att titta på stråk, hur ska man kunna gå så att det är människor även om du säger att man är rädd, för så är det ju. Och där finns det ju en oerhört stor skillnad på vad som är kunskap för män och kvinnor. Jag tror att varenda kvinna känner igen sig att man kanske har haft en nyckelknippa i handen, gått över på andra sidan. Och jag har hört män som sagt, ja men där går en ensam kvinna och gick över på samma sida. Ja, det var det värsta du kunde göra. Alltså, så att det är klart, det finns också att vi jobbar... Kamerövervakning? Kamerövervakning har vi en del kommuner som har, till exempel Uppsala vet jag, så att det är kamerövervakning. Jag tror inte det generellt löser problematiken, utan man måste jobba mycket mer förebyggande både på skolor och också med rollen att använda sig av våld. Jag jobbar också, är aktiv i fotbollsklubb, och jag har också jobbat jättemycket med att förebygga våld. Vi säger att det är samma typ av våld oavsett om det är på gator och torg, om det är runt fotbollsplaner, och det är också de personerna som också faktiskt utövar våld i hemmet. Så att om man lever i våldstruktur så är det också lättare att ta till våld. Och för att det är ju inte på gator och torg som
generellt, du menar att jag och liksom säger att det negligeras, men kvinnor är ju generellt sett utsatta för våld utav sådana som man känner och inomhus, och män utomhus och sådana som man inte känner. Det är ju inte den sidan som har ökat. Det är ju inte där vi ser den ökande problematiken. Det är inte där vi ser det grova våldet. Våldtäkter har det ökat. Och där är det, våldtäkter är ofta någon som man faktiskt gäller, känner. Vad det gäller överfallsvåldtäkter, vad det gäller den grova, att man känner sig sexuellt trakasserad mer öppet överallt i samhället. Ja. Det har ju ökat på ett helt annat sätt. Och där ser vi ju också att det har ju... Med risk för att vara klisché, kopplingar till hur vi har skött mottagandet i många fall. Att vi ser att det har kommit in strukturella inslag från kulturer där kvinnor överhuvudtaget inte har haft samma rätt. Och det går ju allt ifrån moralpoliser ute i förorterna till att man överhuvudtaget inte välkomnar de som kommer hit. Det är inte acceptabelt. Det är inte acceptabelt. Det måste på alla medel motverkas med moralpoliser. Så att och där måste vi jobba mycket mer. Och ett är till exempel religiösa friskolor. Dra ner på pengarna till samfund som inte jobbar demokratiskt. Så det vill vi S-kvinnor vara stenhårda. Och det har vi varit genom åren också. Då. Och sexistisk reklam. Alltså vi möts ut av sexism när man går på gator och torg. Alltså det vill vi också förbjuda. Ibland går vi ju snabbare fram med partiet. När jag säger förbjuda religiösa friskolor så är inte partiet lika kategoriska som S-kvinnor. Och det var det jag sa tidigare också. Nu får ni en minut kvar att avsluta. Vill du avsluta eller vill du lämna över avslutningen till SD? Du får bestämma själv. Ni får avsluta, men jag ville bara... Då får du fortsätta. När det gäller otrygghet är det absolut allvarligt liksom samhällsproblem. Och det handlar inte bara om kvinnor, det handlar om individer, liksom både könen som kan ju känna sig otrygga. Otrygghet är ju, det måste bekämpas, och det kan vi inte tolerera, ett samhälle som människor känner sig begränsat i sin frihet. Och det kan ju vara liksom, männen känner sig väldigt rädda för att någon som är hjärnrörelse kommer att attackera. Och så det är lika mycket för kvinnorna, är lika allvarligt att de känner sig friheten begränsad, oavsett om det är i förorten eller det är i innerstan. Så problemet ser likadana ut. När det gäller, du plockar ju lite så här, vissa saker som har ju med, vill du liksom dra tillbaka, det har med kultur och etnicitet att göra. Men otrygghet har alltid funnits i samhället. Och för att det är ökat nu, liksom antalet anmälningarna, så det beror att samhället har fått mycket mer kunskap och information. När jag känner mig att bli trakasserad av sexuella liksom trakasserier eller fysiska våld, då kan jag anmäla det. Men tidigare har det inte varit så lätt. Titta på MeToo-rörelsen. Titta på hur det liksom, alla kvinnor liksom restade upp sig och anmälde det, till exempel sexuella trakasserier. Tiden är mycket mer mogen, men det betyder inte just att sexuella trakasserier dyker upp precis just nu i 2018. En kort rak fråga där, bara så att du kan få utveckla det här. Menar du att det i decennier och i alla tider har varit så att om en kvinna går på festival eller går på gatan och ett gäng med unga män omringar henne, kastar henne mellan sig, eller att det är gängvåldtäkter man turas om, att det alltid har funnits, och då har man inte vetat om att man kan anmäla det? Ja, men alltså, då måste du verkligen stanna till då. Du plockar ju liksom populistiska politiska i slag för att du ska få poäng på det. Och jag tycker i den här debatten måste vi, om vi verkligen värnar om individens trygghet, måste vi verkligen ta tag i de här problemet. Din kollega säger, Karina, att vi ska sträcka handen. Jag kan aldrig sträcka mig handen och vi ska prata enbart om otrygghet för de personerna som festivalet. Det är totalt oacceptabelt. Det är ungdomar som kommer till ett nytt land som inte har med sig den här kunskapen hur våra värderingar och normer skiljer sig från deras då. Det är självklart, då ska de få kunna möjlighet att kunna få kompetens och värderingar, vad står vi för någonting och hur lagstiftningen ser ut, hur jämställdheten ser ut. Det här är precis som Karina var ju inne på, det är prevention, det är liksom förebyggande precis från dagen när man kommer till Sverige, och det är därför Ylva Johansson har satsat väldigt hårt för etableringen för just nyanlända. När man kommer direkt till Sverige, få
samhällskunskap, samhällsorientering, så att de förstår det. Det måste vi, som sagt, vi måste komma åt att det är obligatoriskt, då måste man gå på de här utbildningarna. Och det har vi sagt från start, när den infördes, så att vi, och jobbar ju på de sätten. Att jag fokuserar på de här frågorna var just för att jag ville lyfta upp att det här utbildningen går åt fel håll. Det är en åt fel håll. Vi låter Tara avsluta sin fråga nu på några sekunder bara, så går det över till nästa kvinna. Våldet har ökat i samhället. Titta och lyssna på alla de här forskningarna, som rapporter som kommer. Våldet har inte ökat, men kunskapen att man anmäler gärningsmännen, det är faktiskt samhällets kunskap har ökat. Det skiljer sig. Samhällets attityder har ju förändrats. Som sagt, sexuella trakasserier har funnits under 100-200 års tid, så det har alltid funnits i alla samhälle, oavsett vilken kultur vi pratar om det. Paula. Men 2018 vi har ju satt Carina. Paula, Carina, du får avsluta. Nej, jag blev så otroligt provocerad faktiskt. Var ska man börja? Våldet har inte ökat. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är klart att våldet har ökat. Vad är det vi behöver förebyggande om ingenting har förändrats? Om det inte handlar om det som Paula pratar om, kulturella värderingar eventuellt. Vad är det då? Varför ska vi ha förebyggande? Om vi har haft det här alltid, då har man ju fått det med sig också. Jag blir bara otroligt provocerad. Och nej, då har vi kanske inte mycket att samarbeta om vi inte ens kan se gemensamt att våldet har ökat och att otryggheten har ökat. Det är vi benhårda med. Det har det gjort och det måste vi ta tag i. Så att då får vi väl försöka den resan själv annars. Men Paula, varsågod. Och då skiljer du på invandringar helt enkelt. Nej, men delar har definitivt ökat med invandringen så som den har skötts. Du nämnde själv att samhällsorienteringen är viktigt. Vi har hela tiden sagt att den måste vara obligatorisk. Vi vet att det har kommit väldigt många unga män från konflikthärdar. Eller åtminstone från områden som inte alls har vår syn på jämställdhet. Det är klart att det har påverkat. Den kriminalitet som har tillåtits växa när man har negligerat den, det är klart att den har påverkat. Det är klart att det finns en koppling. Och som jag var inne på det tidigare, att jag lyfter upp just de här sakerna, det är mycket som har gjorts på andra områden och det är bra att anmälningsbenägenheten har gått upp just där. Men här ser vi också nya inslag där jag saknar lösningarna. Jag tycker det är väldigt anmärkningsvärt att man vill göra det här till helhetsfrågor. Det är ju det som är problemet. Man måste kunna jobba med och se att vi behöver olika verktyg för olika fenomen, och framförallt om ett fenomen växer och får starkare fäste, ja, men då måste vi jobba mot det och se vad är det här som vi har missat, är det här som vi måste tänka nytt, där våra gamla verktyg kanske inte fungerar eller räcker till. Får jag bara svara på något om festivaler, eller? Ja, prata på ni. Det gör inte mig någonting. Ni har ju publik. Jag skulle bara säga det om festivaler, eftersom som jag har jobbat så mycket med kvinnor och tjejjourer, och då är det kanske 10 år sedan drygt. Jag ska inte säga vilken festival det var. Men då bad vi att vi skulle få ha tjejjourstält inne på festivalområdet. För vi visste att flickor och kvinnor blev utsatta för sexuella övergrepp. Kan även ske pojkar, men framförallt flickor. Och då sa de här festivalarrangörerna till oss här: ja, fast om ni har ett tjejjourstält inne på festivalområdet, då kan man ju tro att det är att det är sexuella övergrepp inne på festivalområdet. Då sa vi, men ni är ju knäppa, det är ju varenda festival där det samlas massor med flickor och pojkar, kvinnor och män, då är det sexuella övergrepp. Och är det så att det ökar, jag vill inte säga vilken, för jag vill inte måla ut det förut, men jag kan säga det till er. Jag tänkte mest att det finns väl festivaler där det kanske inte upplevs så heller, men nej, det kan vara. Inte varenda, men fast det, om ni följer och tittar och kollar på polisanmälningar, så tror jag att ni kommer att se sexuella övergrepp på varje festival där det är väldigt mycket ungdomar. Kolla, får ni se. Jag har rätt så bra koll på det eftersom jag har jobbat med de här frågorna. Men om det är så att det ökar, alltså det är aldrig, vi försvarar aldrig ett sexuellt övergrepp. Aldrig. Och är det så att man lever mer i ojämställda miljöer, påverkar det självklart. Självklart en skärv också då. Och det säger vi fullständigt. Alltså det finns ingen ursäkt för att övergå ett sexuellt övergrepp. Oavsett, man kan aldrig förklara det borta med att man kommer från ett land där det är tillåtet eller inte. Det gäller samma lagstiftning för alla i Sverige. Punkt. Det vill jag ändå vara tydlig så att inte någon tror att vi är ursäkta liksom. Nej, Carina.
Alltså jag förstår att du inte heller tycker att det är legitimt att göra så, men kan du verkligen med handen på hjärtat säga att du inte uppfattar det som att det har skett en ökning av den här typen av brott? Ja, det är svårt att se om det har skett en ökning om ni tar just festival, för det var ju det som ni sa. Det har inte jag siffror på faktiskt. Det har jag inte siffror på. Så att jag kan inte svara varken ja eller nej egentligen då. För det vill jag se, för jag tror inte att man genom tiderna har liksom kategoriserat det festival, alltså sexuella övergrepp. Ja, men i det offentliga utrymmet överhuvudtaget med okända gärningsmän och så. Okända gärningsmän. Alltså jag tror inte att det finns den kategoriseringen hos polisrapporter. Alltså jag tycker att mycket mer statistik skulle, alltså okända sexuella övergrepp och det, alltså ofta bakgrund, statistik, och så är fråga, det har ju varit en debatt är ganska, det är inte ens så att man kan titta när det handlar om alla brottskategorier kan man inte ens söka nationellt. Det är ju lite lättare nu när det är en polismyndighet, men det är svårt att jämföra bakåt i tiden eftersom vi har haft flera olika polismyndigheter. Och det är därför till exempel det dödliga våldet, det är ju faktiskt Aftonbladet som har den bästa statistiken. Det är ju inte, det är bra att Aftonbladet har gjort det, men det är ju skam att inte myndigheten har tagit fram den. Och då handlar det ändå om dödligt våld. Mm. Så att det finns ju mer att göra. Det är jag den första att hålla med om. Men jag tycker det är intressant att ni pratar och väljer ett ämne, otrygghet. Men ni har ju inte båda så nämnt ett enda ord om otrygghet, till exempel på arbetsmarknaden för kvinnor. Nu hittills handlar det liksom otryggheten om sexuella trakasserier, vilket är viktigt, det måste vi diskutera. Det är viktigt att analysera och lyftas upp på ytan. Men ni har ju inte nämnt det, till exempel, som ni ska värna om välfärden och värnar om kvinnorna. Vi hade ju arbetsvillkoren först, och bland det första jag nämnde när det gäller otryggheten så var det också sexuella trakasserier och beroendeställningen man är på arbetsmarknaden. Så att vi har nog nämnt det med några ord, vill jag påstå. Vi måste knyta ihop påsen, för snart är det nytt uppe på scen. Ni skulle få avsluta eftersom att de lämnade över, så varsågoda att göra det lite snabbt. Nej, jag vet inte om man ska ställa frågor när man avslutar, utan får man väl säga. Jag kanske är lite mer hoppfull än Carina på den här sidan om att vi ska kunna hitta saker som vi ändå kan komma överens om. Jag har hört några saker här som det ändå känns som, men det finns bra. Jag är glad om man driver på inom partiet i den riktningen. Men jag vill framförallt tacka för att ni ville komma hit och hoppas på att vi kan. Sen kan inte jag lova att vi ska samarbeta dem. Men, Men så småningom så tror nog jag åtminstone att man kan finna stöd för politik. Om ni sen vill samarbeta med oss eller bara väljer att bifalla våra motioner, så får man se. Men vi kommer i alla fall hit då, så att, ja. Tack för tacket, eller vad man nu ska säga. Ja, stor applåd för allihop.